I natt, eller rättare sagt igår eftermiddag, så var det total solförmörkelse i USA. Och ni vet, solförmörkelsen den går ju som ett band så här. Och är du utanför det som kallas för totaliteten, tror jag, så ser du bara en delvis solförmörkelse. Det är inte alls lika coolt. Och det blir inte folk lika uppskuttade av. Och vi ska veta att folk var uppskuttade igår. Det var ett jäkla liv i USA om det här. Forskarna är också uppskuttade över solförmörkelser. Det ger dem unika tillfällen att granska koronan, alltså den här yttre delen av solen, och göra exakta beräkningar av solens storlek och massor med bra grejer. Men problemet med solförmörkelsen är ju just att den bara går som ett tunt band så här, och om dina observatorium ligger utanför det tunna bandet, så är det svårt för dig att observera solförmörkelsen och göra vetenskapliga studier på det. 2011 var det en forskare på Berkeley som heter Hugh Hudson, om jag minns rätt, som sa att men tänk om vi skulle kunna göra någonting av det faktum att det finns en massa människor med mobiltelefoner och kameror där ute. Och sagt och gjort, han teamade ihop med Google och man satte ihop någonting som man kallar för Eclipse Mega Movie. Man har under en period här nu rekryterat frivilliga att ta bilder av solnedgången, eller förlåt, solförmörkelsen. Och sen låter man då lite AI stitcha ihop det här. Den första versionen av den här filmen är redan publicerad. Och jag letar efter det svenska ordet här. På engelska, underwhelmed. Jag är inte speciellt imponerad av det resultatet. Men man fortsätter att samla in bilder. Och jag tror att om det blir lite snack runt det här Megamovie-projektet nu i efterhand, så kommer du kunna trilla in en massa bilder i efterhand som kan göra det här till en värdefull film. Och rådata naturligtvis som forskare kan analysera och sådär. Poängen här är egentligen två saker som jag vill att vi ska tänka på. Det ena, det är igen den här massiva kraften i när vi går ihop. Många människor eller många små enheter istället för stora observatorium eller stora maskiner eller ni vet så här, stora process. Och så lägger alla sin lilla pusselbit till det här och så blir det någonting häftigt av det. Det andra är att vi ibland faktiskt blir lite så här, och nu letar efter ordet igen, underwhelmed. Alltså vi blir inte speciellt exalterade över resultatet som tekniken ger oss. Jag kan ge två exempel till. Igår så lanserade Android den nya versionen av sitt operativsystem, Android 8 eller Oreo som den kallas. Och när jag tittar på specifikationen på den så är det lite så, ja, det är väl utveckling. Men det är ju ingenting som man skriver hem om precis. Det är ingenting man gör en film om. Och på samma sätt så lanserade Intel igår den nya generationen av sina processorer. Och visst, de är 40% snabbare än vad de var tidigare. Men det är fortfarande samma känsla. Det är så, nej. Och så får det nog vara. Och precis som jag kände i morse när jag tittade på resultatet av Megamovie. Ni får gå in och googla på det här. Googla på Megamovie Eclipse så hittar ni den. Och jag tror att om den ser ut som den gjorde i morse när jag tittar på den, så känner jag, nej. Men det viktiga är att se det stora perspektivet. Så gör det. Se det stora perspektivet.